Thank you so much for listening to Urbanistica podcast. I am Mustafa Sharif, an urban planner, and you're more than welcome to join my big journey of exploring the making of smarter and more livable cities. Please don't forget to follow Urbanistica on the different social media platforms, and also let's connect on LinkedIn. Big thanks to Urbanistica podcast partner, AFRI. AFRI is an international engineering and design company providing sustainable solutions in the fields of energy, industry, and infrastructure. Are you ready for a new episode? Let's go for it. Du är en fantastisk storyteller. Jag är en välkomna dig Linda till Urbanistica podcast. Hej och varmt, varmt välkommen. Tackar. Kul att vara här. Tack för att du kom hit. Hur mår du? Jag mår alldeles utmärkt faktiskt. Lite varm, men annars är det bra. Yeah. Är det mycket som händer nu innan semestern? Det är alltid mycket som händer. Yeah. Ja, nästan. Jag skulle nästan säga att det är den busigaste månaden på hela året. Det är juni. Ja, faktiskt. Yeah. Allt ska vara klart då innan semestern. Det är leveranser och så. Ja, leveranser och så. Och sen nästa vecka Almedalen. Så. Just det. Och hur ser dina semesterplaner? Har du planerat? Nej, men inte riktigt faktiskt. Jag önskar att de var tydligare än vad de är. Ja. Men jag tänker att det kommer snart. Ja. Det ska vara lite blandat. Men det blir nog främst i Sverige faktiskt i alla fall. Mm. Ja, det kommer bli fint. Ja, jag tror det. Och resa runt lite i Sverige också. Ja. Mm. Så du är våra storyteller. Hur vill du presentera dig till våra lyssnare? Ja, det är en bra fråga. Jag... Ja, men Linda heter jag ju, Gustafsson Lutner. Jag är arkitekt och numera vd på Visby Ark. Mm. Och har tidigare varit bosatt under en lång tid i Storbritannien där jag också pluggade. Yeah. Där var jag väl i en 15 år sedan där. Och flyttade tillbaka till Sverige 2012. Mm. Och sen dess har jag jobbat här på lite olika arkitektkontor. Främst med inriktning mot skola, om man säger. Ja. Och sen i min tid i London, då jobbar jag också ganska mycket med skola, men även en hel del med stadsplanering. Som vi också tänker att vi kanske pratar lite om of idag. Course, Men vad var anledningen att du började plugga arkitektur? Var det något specifikt? Ja, alltså jag flyttade till London för jättelänge sedan. 1997 flyttade jag dit. Yeah. Och då tänkte jag att jag skulle vara i London ungefär ett år. Jag skulle lära mig att prata bättre engelska. Var lite sådär. Jag tänkte att det var härligt, en härlig stad. Och jag gillade London väldigt mycket. Så jag flyttade dit. Har fortfarande min närmsta vän fortfarande kvar. Och så trivdes jag så himla bra. Så jag blev liksom kvar. Så jag pluggade. Och sen så jobbade jag lite extra på krogen. Det hade jag jobbat på krogen innan. Så det är ju perfekt. Liksom extra knäck sådär. Och sen så gick liksom åren, så hade det gått så där en 4 år. Yeah. Och så kom jag på att, jag visste väl kanske egentligen länge att det inte var riktigt det jag ville göra liksom resten av mitt liv. Då så började jag kika lite grann när jag var rätt sugen på att göra någonting kreativt, men jag visste inte riktigt var eller vad. Och då finns det en slags förutbildning innan man söker in på universitetet som väldigt många i England pluggar på. Det heter en foundation course och då får man testa på liksom en slags kreativt testa på olika discipliner, allt ifrån fotografi till inredning och i mitt fall även arkitektur och sådär. Och jag hade väl någon slags idé om att jag tänkte att men inredning verkar rätt kul. Och även möbeldesign var jag inne på ganska mycket. Så jag gillar att jobba med händerna, liksom göra saker så där aktivt. Och så började jag där och så visade det sig att min lärare där var arkitekt. Eller är arkitekt, för vi är faktiskt fortfarande vänner eller vad man ska säga. Fint. Ja, härligt. Yeah. Och så jag började där och bara älskade det. Helt bara älskade det. Och då var jag fortfarande först sugen på att plugga in det. Och du sa att nej, det ska du absolut inte göra så. Här läraren sa. Ja, hon sa att det ska du inte göra. Utan du ska läsa till arkitekt. Okay. Och så tänkte jag, men herregud, det är jättemånga år skildrad. Liksom, istället för 3 så är det 5 ju. Och massa praktik och alla möjliga saker. Så att, men hon lyckades övertala mig och the rest is history, höll jag på att säga. Nej, men så jag sökte in då. Så det som händer är att jag hade då...
ett glapp liksom från det att jag slutade gymnasiet. Jag var inte speciellt pluggbenägen just då liksom, och gå vidare till universitetet och sådär. Så jag då jobbade några år och jag gick ut i finanskrisen 1991. Tog jag studenten. Okay. Så det fanns ju helt enkelt inga jobb. No. Och det var så jag liksom då halkade in lite grann i restaurangbranschen, för det finns typ alltid jobb där på något sätt. Så. Och så jag pluggade då, fick man gå en slags komvux-utbildning. Så jag pluggade och tyckte att det var jättekul liksom då att jobba på krogen. Då. Och, så att det följde sig naturligt då såklart när jag kom till England. Yeah. Men då när jag hade gjort klart då min foundation course, hela poängen med den, det är ju att man då, där har man inte högskoleprov eller någonting sånt där. Yeah. Och mina betyg var ju helt irrelevanta såklart, eftersom det var så pass länge och de var dessutom från ett annat land, så det var så. Så att då bygger man istället, eller en portfölj eller arbetsprover helt enkelt, så det var liksom det som jag sökte in på. Vad fint. Ja, så då sökte jag in på det och så kom jag in då på lite, och jag kom in på faktiskt ganska många olika universitet innan jag liksom bestämde mig vad jag faktiskt ville gå. För det finns ju många att välja på i London, tänker jag, det är så stort. Och så är det ju väldigt olika inriktning på de olika universiteten då, vad man är sugen på. Så jag läste mina första 3 år. Det är ju inte en sammanhängande kurs på det sättet som det är. I Sverige söker man ju in på en femårig utbildning. Okay. Det gör man inte i Storbritannien och mig veterligen ganska många andra länder också. Ah, så har ett lite annat system, och då söker man ju då sin bachelor helt enkelt. Precis, 3 plus 2. Ja, precis, 3 plus 2. Så gör man ett arbetsår däremellan då när man ska... Yeah. Fylla i massa loggböcker och annat och se till att man får rätt utbildning och erfarenhet och så. Yeah. Så läste jag de 3 första åren läste jag på University of East London. Och sen så jobbade jag då 1 år och sen så sökte jag till London Metropolitan. Gamla North London hette det förut då. Så det var de 2 sista åren. Fint. Jättehärligt. Och sen började du jobba i London också? 4 år tror jag det var efter. Så jag fick mina lärare var ett par, eller är fortfarande ett par som har, alltså att London Metropolitan är uppbyggt på det sättet att varje studio är också, det ligger liksom en byrå bakom så att säga, som man representerar, så man är liksom inte bara lärare, om du förstår vad jag menar. Studio man är, i universitetet. Ja, precis. Yeah, studio i universitetet, exakt. Och då har de även, så att man hela tiden har kopplingen mot verkligheten på något praktiska sätt. Så de praktiserar då alla liksom är arbetande arkitekter så att säga då, med lite olika inriktningar. Yeah. Så den studion som jag var i då, som heter Fluid Architects, de anställde mig sen efteråt. Så att då har man ju redan på något sätt blivit lite indrillad liksom i deras, man gillar ju det tänket och så vidare. Så jag var liksom 2 år i samma studio då, vilket är ganska ovanligt. Okay. Men väldigt roligt tyckte jag, det verkligen fångade det som jag var intresserad av, som har just mycket med då stadsplanering och offentliga byggnader, och där man ser liksom helheten på ett annat sätt kanske än bara en byggnad i taget på något sätt. Så. Och jobbade ni mycket med dialoger också? Absolut, väldigt mycket. Och under den tiden som alldeles precis när jag började där, det måste ju ha varit då 2008 tror jag det var. Då var det ju en annan kris förresten. Det verkar vara ett genomgående tema här. Ja, timingen är perfekt varje gång. Hårda tider ska det vara, minsann. Nej, men då... vad skulle jag säga nu? Jo, då började jag jobba då där, och då samtidigt, ungefär i samma veva som att jag började, så startade de ett systerbolag som heter Soundings, och det systerbolaget tog egentligen hand om det som Fluid hade gjort innan, men att det blev lite mer uppdelat då, och det var ju väldigt mycket då medborgardialog och brukardialog. Och det var ju för att man skulle kunna liksom, delvis att man kan sälja tjänsterna lite mer separat, och man kan sälja liksom, även om det var arkitekter som jobbar där också, så har man lite andra beteendevetare och det var alla möjliga liksom storytellers och alla möjliga människor som var, inte bara arkitekter. Och då blir det lite mer renodlat, plus att de då kunde vara ett eget bolag som sen kunde jobba åt andra arkitekter, så de jobbar ju inte bara åt oss utan det var liksom i flera led då. Och det är ju särskilt när man jobbar, det vet du ju själv såklart, men när man jobbar i stadsutvecklingsprojekt och platsutveckling, man brukar hamna lite under samma, lite slarvigt kanske, men lite under samma paraply. Då är ju medborgardialogen är ju liksom hela poängen med det på något sätt, liksom, att verkligen få till, och det här är just, man pratar ju om väldigt stora
stadsdelar oftast såklart. London är ju en stor stad, så det är ju sällan liksom små frimärksutvecklingsområden, utan de tenderar ju att vara ganska stora. Hur gick processen där? För det jag vill försöka också typ, se vad, hur ni gjorde i London och vad kan vi lära oss här i Sverige att göra om kanske, eller göra bättre här i Sverige. Hur var själva typ, kallar man den designprocessen eller dialogprocessen? Dialogprocess skulle jag vilja säga. Yeah. Public consultation heter det på engelska, så jag skulle nog säga dialogprocess. Nej, men jag tänker att vi kan ju göra det här också. Of course. Och vi borde göra det. Men vi smiter lite undan kanske. men jag tänker den stora skillnaden egentligen, det är väl att det är lagstiftat där på kanske ett lite annat sätt. Att man måste faktiskt göra det, och det tas verkligen höjd för det, både tänker jag ekonomiskt men tidsmässigt liksom också, att det är väldigt, väldigt viktigt att att det verkligen får ta den tiden, och man måste redovisa det. Jag tänker att det är det som är väldigt viktigt också, att det är liksom, man måste dokumentera det, måste kunna liksom återkoppla och så vidare. Sen kan man göra det på bra eller mindre bra sätt då, beroende givetvis på hur stora projekten är också. Men jag tänker absolut kan vi göra det i Sverige. Men det måste bli liksom lite mer liksom vedertaget, tänker jag. Så. För som du sa, det kostar mer och tar mer tid. Hur kan vi tänka om här? Att integrera dialogen som en del av hela processen. Jag tänker att det beror ju lite på hur man definierar projektet, tänker jag. För att om man slår ut det på hela livscykeln av ett projekt, det kan ju vara en stadsdel, eller det kan vara en separat byggnad som ligger i ett sånt läge eller område som gör att man behöver göra det kanske mer omfattande så. Men jag tänker att jag menar det ska ju göras, eller det är ju viktigt att, nu tappar jag tråden här bara för det. Vi får börja om, Mustafa. Vad var frågan? Frågan var, hur kan vi tänka om vår process så nu, att vi integrerar? Förlåt, nu är jag med. Jag tappar den lite. Ingen fara. Som sagt, det har ju med liksom hur man definierar livscykeln av ett projekt. För att visst är det så som du säger, att initialt så är det ju så. Men om man slår ut det på alla år som det här, om det nu är en byggnad eller en plats eller så ska stå, så är det ju den initiala kostnaden är större, och tidsperspektivet absolut. Men vi vet ju av erfarenhet och forskning och allt vad det kan tänkas vara, att har man fått vara delaktig i processer, om man har gjort sin liksom, vad ska man säga, grundläggande arbete ordentligt och sådär, då vet vi att det är ju större chans, kan man väl säga, att de byggnader, de platserna faktiskt fortsätter att vara älskade av oss människor, så generellt. Men behöver vi genomföra dialog i varje projekt, oavsett storleken och skalan? Jag tror att det beror lite på, men jag tror när behövs. Jag tror framförallt i alla liksom verksamhetstunga projekt, alltså det vill säga skolor, sjukhus, alltså där det är mycket människor. Jag tänker kanske inte som, bostäder är ju lite annorlunda på det sättet. Men det tänker jag absolut, och framförallt det som vi pratar om, det här med stadsutveckling och sådär, det tycker jag absolut, att man verkligen liksom det är ju på något sätt innan det blir ett projekt, det är ju då det börjar. Precis. Man liksom hämtar in informationen, att man liksom analyserar en plats ur de människorna som är på den här platsens ögon på något sätt, deras vardag. Vad gör de? Hur mår de? Vart går de? Hur rör man sig? Alla de här liksom viktiga aspekterna. Liksom så. Vad saknas? Vad liksom, saknas det service eller kollektivtrafik? Eller vad det kan tänkas vara. Allting som man inhämtar ju bara massvis av information, såklart. Så i London, den här var very early stage. Alltså första aktiviteten som ni brukade göra. Ja, innan man kanske ens vet att det ska hända något. Men man vet liksom inte riktigt vad. Okay. Och det har ju ofta att göra med att det kanske är liksom en stadsdel egentligen. Eller som man vet, liksom, det händer ju ofta att det finns, men framförallt i London såklart, där det bombades hejvilt under andra världskriget. Och där man byggde jättefort. Och det finns ju många områden som är väldigt hårt socialt utsatta och liksom otrygga. Och inte platser där man faktiskt vill vistas. Mycket
brott och våldsamheter och alla möjliga saker. Mm. Och då vet man att man vill göra något, tänker jag. Men, okay. men man vet inte precis exakt vad det är från början, men det ska vara ett innehåll kanske av bostäder och kanske kontor, arbetsplatser och skola eller vad det nu är. Och då är det ju viktigt att man först liksom fångar upp de intressenter som finns. Mm. Men jag tänker även att man behöver kanske skapa nya referensgrupper, för det är ju inte alltid så att de som alltså de framtida som ska bo på den platsen kanske inte, de kanske inte är representerade där i dagsläget. Mm. Mm. Så det är viktigt att man liksom täcker alla dem liksom så. Men hur var det så här att när låt oss säga ni går till medborgare eller citizens och berättar okej, här kanske kommer hända något. Är det inte lite abstrakt att det blir inte konkret det ni får från dem? Eller vilka för att de frågor ni ställer också ger en signal på vilken svar ni får. Mm. Och om ni inte har något specifikt att fråga om, hur blir underlaget? Jag tänker den första, lite som jag var inne på där, den första biten är ju egentligen en analys. Mm. Och den kombineras ju av en analys av att vara på plats. Yeah. Bara se saker, prata med människor, bara helt allmänt. Yeah. Och jag menar, också så vet man ju, det finns ju liksom i översiktsplanen till exempel områden inringar att det ska hända någonting, liksom att det är någon form av utveckling på gång, så det vet man ju. Och det är klart att man, är det ett bostadsområde så är det ju sannolikt att det kommer fortsätta vara bostäder där, givetvis. Yeah. Men det är ändå viktigt, tänker jag, att man har liksom en kombination av, vad ska man säga, skrivbordsanalys och på plats analys. Mm. Och som faktiskt, där man är ganska ofiltrerad egentligen. Att man inte har så mycket av en agenda, utan man faktiskt bara lyssnar. Vad säger, ja, jag tycker det är jättebra. Mm. Verkligen lyssna, inte veta exakt vad som ska komma. Och sen utifrån det börjar liksom, för då kan man ju också börja, det är också då jag tänker de intressanta idéerna och diskussionerna kommer. Inspiration. Ja, och jag tänker det handlar ju inte alls om att när man är på plats där, man pratar ju aldrig om, det är ju aldrig någon som önskar sig något. Du kan däremot säga att ta bort det där, det är så jävla äckligt. Precis. Eller otryggt. Man kommenterar eller, mer det man ser. Ja, mer så. Mm. Men av min erfarenhet så är det ett väldigt bra sätt att göra det. Man bygger ju förtroende också, tänker jag. Det är som med liksom lokalsamhället. Mm. Hur mycket gör vi av det här i Sverige utifrån din erfarenhet och branschbevakning? Att okej, först börjar vi med att vara där på plats. Inte bara platsbesök, men även att göra någon typ av social analys eller så. Ja, ska jag vara helt ärlig så vet jag inte riktigt. Det är ett dåligt svar på frågan, men det har ju lite grann med att göra vilken typ av projekt man jobbar i. Och i Sverige har jag ju inte jobbat i stadsutvecklingsprojekt, för de kontoren som jag har jobbat på har inte riktigt specialiserats inom det. Så att jag är kanske inte riktigt rätt person att svara på det. Men däremot, en sak som jag kan säga om det är att om det pågår så är det ganska svårt att få fatt i den informationen. Okay. Medans i Storbritannien, i min erfarenhet, att det är sånt som publiceras både på liksom, exempel kommunens hemsidor. Sida, eller, det är svårt att få fatt i den typen av analyser i Sverige. De hamnar liksom hos, kanske hos arkitektkontoren, men eller det är svårt, eller jag upplever det som svårt. Så i London, resultatet publiceras och de är tillgängliga? Ja, jag skulle vilja säga det väldigt mycket. Det är liksom en ganska tydlig process att man måste hela tiden återkoppla och så vidare. Och det gjorde ju vi på massa olika sätt. Det kunde ju vara, återigen, när man tar liksom en stadsdel och sådär, så kunde det ju vara allt ifrån att man, det kunde vara någon tom lokal, någon liksom, affärslokal eller någonting sånt där. Ibland fanns det någon föreningshus, vi har varit i kyrkor, vi har varit alla möjliga så här olika tält ibland. Eller i någon park som har smält upp någon sån här litet tält. För det regnar ju ganska ofta i England, som vi vet. Beroende på vilken tid på året, men hyfsat ofta. Och så att man hela tiden då, liksom, ja, återkoppling är ju otroligt viktigt att få visa att, hörni, det här ni har sagt, så här är liksom att man börjar kanske med någon form av statistik. Så. Den första presentationen kan ju vara så här många av er tycker att den här plats X är otrygg, eller så här många av er sa det här, eller trivs ni i området x antal procent, och liksom vad det nu kan tänkas vara för frågor. Då. Men kommer de som ni har pratat med, eller hur pratar ni med alla, eller kör man fokusgrupp? Lite både och. Till att börja med, i min erfarenhet, så och det beror ju återigen på lite på omfattningen på projektet och var det är, tänker jag. Om det är en väldigt så här, där det rör sig väldigt mycket människor,
Då är man ju liksom sån här, ni vet, med clipboard ungefär, där man bara, hallå, hej, prata med mig, snälla, jag har två frågor ungefär. Yeah, yeah. Och så på den vägen. Och det kan ju vara då människor som bara rör sig igenom. Och sen kan det ju lika gärna vara folk som faktiskt bor där eller i närheten eller reser till den här platsen liksom varje dag. Till exempel, jag reser till Slussen varje dag. Så man skulle kunna fråga mig något. Jag skulle kunna vara en sån person. Jag bor inte där, men jag har ju ändå en kontakt med den, platsen. Liksom, upplevelsen. Så. Ja. Så det är ju liksom det första man gör. Liksom. Mm. Så det är ju någon form av väldigt, väldigt öppna frågor. Men jag tänker, ju längre i processen det går, desto mer smalnar det ju liksom av. Så att först börjar liksom allmänheten. Okay. Och sen när man har börjat samla in den informationen och man kanske återkopplar, då kommer ju väldigt många, om man gör någon form av utställning, och så säger man ju det, liksom, att nu kommer här. Och många är ju intresserade av att veta vad som ska hända i sitt närområde. Liksom. Mm. Mm. Så det brukar alltid dyka upp en hel del sådär. Mm. Och sen allt ut eftersom då det fortgår, så kan man ju behöva bilda referensgrupper eller fokusgrupper, eller om man nu vill kalla det för någonting med. Och då bearbetar de ju olika typer av frågeställningar, ibland samma, men det kommer från olika. Så. Mm. Och så fortsätter man ju då, okej, då sa ni det här, och så presenterar man det. Mm. Och sen håller det liksom på så där tills liksom det smalnar av hela tiden. Så att det kommer ju utifrån allt som, det som man har frågat. Precis. Så kommer det ju, samlar man ju någonting, och sen kommer det ju nya frågeställningar kopplat till det. Exactly. Så det är så man liksom... lite betar mer av liksom, på något sätt, och får liksom mer och mer fokus. Då, liksom, man kan få in mycket också, speciellt nu med digitala verktyg. Verkligen, också. Absolut. Mm, mm. Och jag tänker också, nu är det här ganska länge sedan ändå, med tanke på att jag har varit här nu i 11 år, så är ju det här ett tag sedan. Men jag tänker jättemycket nu spännande när vi börjar ha så här VR-glasögon, allt vad det nu kan tänkas vara, så man kan verkligen sätta sig in i det på ett helt annat sätt. Yeah. För det är ju en viktig del, tänker jag, när man kommer längre fram i processen, att man vill kunna börja visualisera på ett... Vill se vad... Ja, men lite så. Mm. Mm. Är du med att allt ska digitaliseras, alltså själva dialogprocessen, för att uppnå fler personer under olika tider och så? Tänker du i alltså, tal mot dem, eller alltså, tänker du i... Nej, alltså i stadsutvecklingsprojekt, nu finns det olika... dialogplattform, alltså digitala plattform. Mm. Är du med att man använder just digital plattform för att samla in synpunkter? För att volymen är mycket, mycket större än om man träffar personer på plats eller så. Ja, jag tycker en kombination är bra. Mm. Man kan göra både och, men det är ett ypperligt sätt att använda om man vill nå, tänker jag. Det är inte alltid, precis som du säger, det är inte alltid man får fatt i rätt personer. Och det tänker jag, det är ju en otroligt viktig del i den här allra första analysen, att verkligen se till att alla intressenter täcks. Mm. Liksom det som vi kallar för stakeholders då, så att säga. Att man verkligen ser, för att det är precis som du säger, att det är ju inte så att jobbar man kanske i den lokala kyrkan eller vad kan tänka så, då kanske man inte är utanför i, vad vet jag, bensinstationen eller vad det nu, att man verkligen ser till att man liksom får in alla dem, och då får man ju aktivt söka upp dem på olika sätt också. Och det kan ju vara ibland digitalt, som du säger, kan du snäll svara på de här frågorna eller får vi komma och träffa dig, det beror jättemycket på. Men vad händer om vi bara kör digitalt, alltså 100% för att spara tid och resurser, och det kommer gå mycket snabbare om vi bara gör en dialog digitalt, ställer frågor, karta, samlar in mycket data och sen kör vi nästa steg, design eller gestaltning. Jag tror ju ändå att kontakter med människor är viktig. Det gör jag absolut. Jag tycker att man kan ju hämta in mycket, men jag tror att återkopplingen är viktig. Okay. Alltså att man inte bara återkopplar digitalt, utan att man faktiskt finns där i person. Men det kan hända att jag bara är gammaldags. Men jag upplever ju ändå att det händer ju någonting i mötet med människor. Man öppnar ju sig på ett annat sätt så än när man bara sitter och klickar i ett formulär, tänker jag. Nej, det är intressant. Ja, jag tror en kombination på båda. Men det är klart att man vill ju göra det på ett sätt som gör det effektivt, så att man, precis som du säger, kan liksom spotta ur sig. Yeah. Men det kan man ju göra med resultatet, tänker jag. Mm. När man får in mycket data. Ja, men jag tror inte att det ena utesluter det andra. Jag tror verkligen en kombination av dem är det bästa. Yeah. Och just det här, tänker jag, just när man återkopplar, att det är faktiskt liksom en på riktig återkoppling på något sätt. Man får vara där och ses och prata och så. Du menar på riktigt är mer att fysisk? Eller ja, på riktigt... fysiskt tror jag. Jag tror det. Jag tror att det kan vara en kombination. Men jag tror ändå, om man tänker att man ska vill komma åt alla målgrupper, så är det ju inte alltid man gör det om man gör det digitalt, tänker jag. Det kan vara språkligt, det kan vara per ålder,
Och återigen tror jag att man måste anpassa utifrån liksom situation och vilka målgrupper man pratar om. Liksom. Yeah, yeah. Men jag kan tänka, nu är inte min mormor i livet ännu, eller längre, men hon skulle ju inte vara en person, låt oss säga, som skulle fylla ett digitalt formulär. Mm, så. Mm, jag förstår. Inte ens min pappa orkar göra. Speciellt när det är också många. Ja. Alltså från olika håll. Mm. Det är inte bara en stadsutvecklingsprojekt, men det är typ allt annat i livet också. Mm. Bostadsföreningen skickar, sjukhuset skickar. Försäkringskassan. På jobbet och så. Så det, man har typ 10 olika enkäter som man behöver fylla i. Ja, verkligen. Nej, jag tror att fysiska möten ska man inte underskatta faktiskt. Mm. Men det du nämner nu, integrera dialog i processen, sen köra med fokusgrupper. Mm. Det här kommer kosta projektet otroligt mycket. Mm. Men som sagt, sen återkoppla. Ja, precis. Återkoppla. Väldigt, väldigt viktigt. Nej, men jag tänker att ändå kanske inte riktigt behöver alltid göra det. Som sagt, det är en annan insats i början av projektet. Men när man tittar på byggprojekt till exempel, om man inte bara pratar stadsutvecklingsprojekt, där man oftast har då kanske, inte medborgare så mycket, men brukardialog brukar vi oftast kalla det då, för då har vi kanske en specifik grupp som ska vara, om det nu är en skola eller vad det nu kan tänkas vara, då blir det ju fokuserat till den verksamheten som ska jobba eller befinna sig i den här skolan till exempel. Och det som vi har sett i de projekten som vi får möjlighet att göra det, då slipper vi ju stöket på slutet. Så ja, absolut, det tar lite längre tid i början och man behöver reda ut mer saker. Men om man gör det gedigna förarbetet och faktiskt på riktigt tar reda på hur den här verksamheten ska arbeta och vad är det de behöver för att få bästa möjliga förutsättningar, okay, då minskar ju risken att vi behöver stöka om på slutet. Mm. Då blir det ju, så det blir ju billigare på sätt och vis i längden. För du behöver inte bygga om det första du gör. Mm. Du behöver inte göra hyresgästanpassningar det första du gör efter skolan står klar eller vad det nu är för någonting. Mm, mm. Och det har ju visat sig vara, det är ju väldigt lyckosamt. För det är ju inte nog med att det är dyrt såklart. Men det är ju också störningar till en verksamhet. Och det ger liksom, man med missnöjsamhet och allt vad det kan tänkas vara. Så att jag menar, det är en väldigt viktig del. Mm, mm. Och sen tänker jag en annan väldigt viktig del som är både för medborgardialog och brukardialog och allt vad man nu vill kalla det. Det är ju ägarskapet. Alltså delaktigheten gör ju någonting för att har man varit med och fått påverka och ta fram saker, då är man ju inte lika benägen att förstöra eller så. Man vill ta hand om det. Man vill ta hand om det. Det är liksom inbyggt på något sätt i vårt DNA, tror jag. Nu när ni jobbar med, du nämnde skolor, som ni är mer nischade. Har du något projekt ni har varit med och pratat med barn eller med dem i verksamhetspersonal? Ja, men absolut. I stort sett i varenda okay, skolprojekt mer eller mindre. Men sen är det ju inte alltid så att man har, i vissa fall har man ju en befintlig verksamhet. Ja. Och det är ju alltid lyxen på något sätt. Så här, man har en verksamhet som finns och de ska förflyttas liksom från hus A till hus B så att säga. Och då är det ju väldigt lätt att skapa de här referensgrupperna och så vidare. Både och man har ett elevunderlag oftast, man kan prata med eleverna och alla de här sakerna. Hur går processen? Ja, men den går väl på sätt och vis lite, inte hur öppna frågor som helst, men återigen ganska så öppna frågor till att börja med. Och så försöker man ju begripa sig på då hur den här verksamheten jobbar nu och hur de vill jobba längre fram. Yeah. Och här teamar ju vi oftast ihop oss då med någon verksamhetsutvecklare. Okay. När vi arkitekter gör det just för att man vill ha någon som liksom projektleder verksamheten, kan man väl egentligen säga. Ah. Så att liksom jobba hela tiden med att förstå då, det är ju förändringsledning egentligen för skola liksom så. Och så, som begriper sig på liksom på riktigt verksamheten, inte bara vad de säger utan faktiskt vad det betyder också. För att det är inte alltid att, jag tänker väldigt många skolor, med tanke på att så många skolor är eftersatta, så finns det ju en inbyggd risk i att man bara genom att få en ny byggnad så är man jätteglad. Förstår du lite vad jag menar? Och det är ju härligt såklart. Men man vill ju också att den ska verkligen maxa på all. Den ska leverera inte bara för att den är ny. Precis. Utan den ska ju leverera för att det är det bästa för verksamheten. Ja. Men det är inte så att skolan det är typ klassrum, matsal och that's it? Jo, det är i princip. Så är det ju så. Men sen kan man ju fortfarande när du berättar verksamhet, det låter mycket djupare än
vad vi kanske tror det är några klasser, okej, okay, skolgård, matsal och that's it. Men den är mycket mer komplex, ja. Jo, men så är det ju. Men det är ju på sätt och vis sant det du säger, för innehållet är ju ungefär detsamma. Men sen har det ju att göra med rumsamband väldigt mycket. Okay. Det har att göra med hur man organiserar personalen. Hur man samarbetar mellan klasser och grupper, hur stora grupperna är. Det finns ju många som kanske inte riktigt jobbar så konventionellt som vi gjorde förut, där man tycker liksom att en klass är mellan 25 och 30 eller något sånt där. Och det är det ibland, absolut. Men ibland kan det vara en helt annan konstellation där man har storklasser, det kanske befinner sig 60 elever som är liksom en eller kanske till och med ännu fler. Och sen så delar man upp det på olika sätt och beroende på vad man ska göra och sådär. Så att det finns ju det är ju helt annorlunda nu, och det kräver ju andra saker av våra lokaler. Arkitekten behöver respondera till verksamheten. Men jag tänkte när jag frågade dig om processen, låt oss säga när ni får uppdraget, hur börjar ni? Börjar ni skissa eller typ parallellt prata med personal och skissa? Hur själva processen mellan arkitekten och de som jobbar och pluggar i skolan? Just det. Nej, men jag skulle vilja säga att vi skissar ingenting till att börja med, faktiskt. Utan återigen, verkligen lyssna, analysera, titta lite grann. Sen beror det ju på om det är en ombyggnation eller en nybyggnation såklart. Men låt oss säga att det är en nybyggnation så handlar det ju återigen, fast i en lite mindre skala än ett stadsutvecklingsprojekt, att hämta in information om hur skulle det se ut då. Och sen blir det såklart en kombination av det man får fatt i form av liksom organisation. Och så får man ju börja skissa lite grann på rumsamband, vad hänger ihop med vad och så vidare. Och då per automatik så börjar det ju liksom kristalliseras någonting och sen såklart har man ju sina begränsningar i form av vad man faktiskt får bygga, alltifrån hur ser tomten ut som vi ska bygga på, hur högt får vi bygga, hur många våningar ska det vara, hur många kvadratmeter per barn och så vidare. Och det definierar ju också såklart sin bit. Så det är ju alla de bitarna som formar något slags ramverk ju. Och hur väljer ni vilka personal ni pratar med? Är det rektor som bestämmer? Eller vem som bestämmer själva fokusgruppen? Det beror ju lite på. Har man en befintlig verksamhet? Det beror ju väldigt mycket på. Ibland kan man ju ha en väldigt liksom, drivande rektor. Men många kommuner vill ju inte att det ska vara liksom personberoende på det sättet, utan man vill ju jobba med referensgrupper. Då kan det ju vara från de olika förvaltningarna till exempel. Så att det kan ju vara från utbildningsförvaltningen och man har ibland, och även från fastighetsförvaltningen såklart, och så har man olika grupper liksom lite beroende på då. Har man en befintlig verksamhet, då beror det lite grann på vad man har för relation till rektor och så vidare. Men oftast såklart är ju givetvis rektorn en viktig person om det är en befintlig verksamhet. Men också viktigt att man inte bygger för bara en väldigt unikt sätt att undervisa på, utan man måste ju ta in många olika saker i beräkningen så att det kan passa liksom, utan att man behöver göra enorma justeringar eller ombyggnationer som man inte har råd med sen om rektorn slutar. Exakt. Och vilka typer av frågor brukar ni ställa för att få mer, så mycket konkret svar som möjligt? För ofta nu när jag pratar med mina kollegor i branschen, att när vi får ett uppdrag, det är x antal timmar går åt dialogen och man vill maxa svaren eller data man får från medborgare. Och för oss hellre att ha lite mer konkreta svar, så att vi har lite mer konkreta, när vi sitter och skissar, vi har något mer konkreta svar. Så att vi vet lite mer vad de önskar sig. Just det. Det har mycket på vilka typer av frågor ställer vi. Och absolut. Och hur man tolkar svaren såklart. Så vilka typer av frågor kan vi ställa och hur tolkar vi själva svaren? Ja, men jag tror att det är jätteviktigt. Vi brukar visa något slags diagram kan man väl säga. Med typ så här tre ramar man ska säga. Där den yttre ramen, där har vi liksom politik kan man väl säga. Politiken sätter ju först sina ramar. Liksom, det ska vara en skola för vi ska ha 450 elever eller vad det nu kan tänkas vara. Och sen så kommer ju nästa ram. Där har vi oftast förvaltningar och lite sådana här saker. Och sen längst in så har man ju verksamheten. Och jag tänker att verksamheten får ju frågor först när man har kommit en ganska lång bit. För alla ska ju inte tycka om allt. Förstår du vad jag menar? Jag tänker så här att det är viktigt att politiken håller sig till sitt.
förvaltningar och tjänstemän och allt annat, vad du kan tänka sig, håller sig till sitt. Och sen så kommer verksamheten som är experter specifikt bara på verksamheten. Ja. Och då har man ju oftast kommit en bit in. Då har man ju liksom hämtat in att skolan ska vara organiserad på det här sättet. Mm. Det ska vara ungefär så här många elever per klass. Vi har så här mycket kvadratmeter yta. Och sen handlar det ju mycket om liksom att man verkligen kommer in i de här jättespecifika frågorna så småningom. Att hur ska dörren på det här grupprummet ska det vara ett skjut? Ska det vara en skjutdörr eller ska den öppnas in till båda klassrummen eller ska det vara hur ska liksom, så det är mer hands-on. Ja, så det är väldigt hands-on, och då har man ju kommit så pass långt i processen att man oftast har skisser eller till och med liksom enkla ritningar, modeller ibland såklart beroende på. Så det är så. Från olika nivåer, från strategiska och vision till mer riktlinjer till mer själva gestaltningen hur saker ska se ut. Mm. Absolut. Och det är så man formulerar frågorna som mer bildar själva syftet av vilken skede man är i. Ja, det skulle jag säga. Mm. Så att liksom alla är ju experter inom sitt område. Och att jag tror att det är viktigt att förhålla sig till det, att man liksom inte helt plötsligt frågar verksamheten så här, hur vill ni ha det? För det är, precis, liksom, det ingen, det är liksom ingen bra idé, utan vi måste ju veta utifrån den här informationen som vi har samlat in hittills, så vet vi ju massvis av saker. Yeah. Och då skissar vi oftast upp någonting som visar ungefär så här har vi uppfattat det. Okay. Är det rätt? Typ. Och sen så får man ju förhålla sig till det då. Så utifrån det så börjar man ju liksom fortsätta då bearbeta sådär. Hur brukar ni tolka svaren som ni får in? Eller om ni ställer mer konkreta frågor så kanske kommer mer konkreta svar. Ja, så är det ju. Right? Absolut. Jag tänker mer hur man tolkar svaren är väl mer när man är, jag tänker i de större i medborgardialogs och där handlar det ju väldigt mycket om att det är därför man behöver en viss volym, tänker jag, när man tolkar svaren, för att det räcker ju liksom inte att fråga 5 personer, utan man behöver ju liksom hundratals om det är en stor stadsdel eller något sånt där, stora projekt. Minst hundratals för att verkligen se liksom vartåt det liksom, hur trendar det på något sätt liksom. Hur många tycker egentligen det här, är det bara en person som tycker att vi ska ha det på det här sättet eller är det liksom 500 så det är väl det som man kan se liksom, att man ser ju mönster i hur folk generellt svarar liksom. Och det är så man kan hitta någon form av nivå. Brukar beställaren följa med när ni gör de här gemensamma skisser eller workshops eller så? Ja, det beror ju lite på vem. I England faktiskt så var det så ibland, absolut. Okay. Vi gjorde en del sådana här motsvarigheten till det vi i Sverige kallar för gåturer. Gördes ju även där. Walk and talk kallar vi dem för då. Och då är det absolut ofta beställare och alla möjliga. Yeah. Så att liksom, man är ett gäng bara som samlas och går runt och pratar och lite sådär. Och ibland kan det ju vara, det beror ju lite på om det ska vara ett nytt område eller om det är ett befintligt område som man kanske ska göra om eller utveckla på något sätt. Så det är lite olika, men det kan absolut vara så. Men återigen beror på projekt och omfattning och engagemang, tänker jag. Brukar ni också få många klagomål när ni sitter och pratar om ert specifikt, kanske skola eller uppgift, men sen kommer klagomål om allt annat? Ja, det händer. Ja. Det ska jag absolut inte säga att det inte gör. Men, ja, men det gör det. Det är klart att folk, jag tänker framförallt just då när det kommer till stadsutvecklingsprojekter, om man ska säga sådär, att det är klart att det är ju så att det finns ett missnöje, så är det klart att man passar på att ventilera det. Det gör man ju. Yeah. Man kan ju absolut bli en mottagare för det. Men å andra sidan tänker jag, det är ju på sätt och vis information också. Så jag menar, det är ju sånt som man faktiskt kan använda sig av. Det har jag tänkt på mycket faktiskt. För varje gång jag genomför dialog med medborgare, så jag får, låt oss säga, 80% eller 70% av det projektet. Mm. Och sen 30% av allt annat som inte funkar bra på området. Mm. Men jag tänker också, istället för att säga, men det här ingår inte i mitt. Jag kan säga det också, men samtidigt få in, det är också en typ av data. Vad är det som inte funkar, varför, hur, vad är kopplingen till mitt projekt och så. Mm. Så jag tänker, man kan också se den från ett annat perspektiv, att det här är också en typ av data istället för att bara, absolut, det här är inte min grej, eller jag vill inte lyssna. Och jag tänker också, det som är intressant är sådana saker som man inte har förutsett. Vi arkitekter har ju liksom en tendens, och inte bara arkitekter, planerar allt vad jag kan tänka sig, men vi har ju en tendens att liksom
jag ska inte säga att vi kanske har förutfattade meningar, men vi har kanske en bild av någonting ändå. Och det har man ju skapat sig genom att man är på någon plats redan och börjar jobba. Och jag tänker att när man får den annan typen av information, kallar det missnöje eller vad det är, så händer det ju någonting annat. Det kan ju liksom göra bilden, liksom ändra den bilden på något sätt. Så att det kan vara nog så värdefullt, tycker jag. Så man får liksom ta emot och så får man försöka begränsa det om man tycker att det blir för mycket. Vi också gillar och kontrollera allt, så vi ställer frågor och så vidare. Hur ofta lämnar ni utrymme till annat, alltså kommentarer eller andra typer av input och så? Eller också, för vi som igen, att vi försöker maxa nyttan av den timmen som vi har med medborgare. Så vi bara ställer frågor. Det är inte så ofta att vi lämnar utrymme till annat eller så. Men vi gjorde faktiskt en rätt intressant sak som inte alls var planerat en gång när vi gjorde en utvärdering av, jag jobbar ju med, jag var arkitekt för Brogårdaskolan i Bjuv. Där vi gjorde mycket brukardialog och sådär. Men den här stod ju klar då 2019 och måste ha varit vårterminen 2019, så var inflyttad strax efter jul då. Och 6 månader senare, i juni, så åkte jag och en verksamhetskollega dit och gjorde gåtur. Och då hade vi bland annat alltifrån personal till även byggarna, våra entreprenörer var där och alla möjliga människor. Så vi hade vuxna och sen så hade vi också barn. Okay. Och för de vuxna då hade vi ganska tydligt, vi gick till, liksom, vi hade så här olika ställen som vi sa, 6 plattor eller vad det nu var, 7 plattor, så gick vi dit och så fick man liksom skriva vad som funkar bra och dåligt. Okay. Och, ja, synpunkter generellt liksom. Och sen så diskuterade vi givetvis det efteråt då. Men med eleverna så hade vi tänkt att göra samma, men det var ju en ganska stor spänn för en FT6-skola, så de yngsta var väl, ja, de kanske inte gick i ettan, men de var ändå, ja, men de var ganska små i alla fall, och så upp till 6:an då. Och då sa vi att istället för att de håller på att stå där och skriver och håller på och mecka, det känns ju knöligt liksom, så sa vi att, men ni får välja, jag kommer inte ihåg hur många platser det var, men några platser som ni tycker är de bästa och några platser de tycker är de sämsta. Yeah. Och så får ni förklara varför. Så det var ju en ganska, det hade vi inte alls planerat. Nej. Och det blev ju, och ni har inte bestämt. Nej, vi hade inte bestämt någonting, utan de tog med oss och så bara pladdrade de på liksom, och sa varför det var så himla bra eller varför det faktiskt var jättedåligt. Och det var ju jätteintressant. Faktiskt. Så jag tänker, sådana här saker kan man ju också, man kan ju vända på det på det sättet liksom, att apropå det du säger, att man inte alltid måste bombardera. Utan det är liksom så här, ja, men kan inte du bara berätta om din lite bästa öppet, eller ja, lite mer öppet. Men återigen beror ju det på skede och syfte, of course, såklart. Of course. Men den här till exempel typen av aktivitet, hur mycket tid tar den? För den är jättebra också att genomföra. Inte alls. Alltså just en, jag tänker, sån här gåtur tar ju inte speciellt lång tid. Det kan ju ta, ja, det beror ju lite på hur många man är. Det kan ju ta en halv dag kanske. Det kan ta en dag, det kan ta ett par timmar, lite på hur mycket man... Vilket man ger det liksom sådär. Men jag har ju gjort sånt med andra också. Det har varit uppe på universitet till exempel. Där vi har gjort sådana saker också. Då har man kanske tagit en dag totalt. Men nu har det ju varit från, det har varit från förvaltning. Det har varit från beställaren har varit där. Och brukare har varit med. Och alla med. Så man är en ganska stor grupp. Och sen utvärderar man på olika sätt. Så att, men det är ett otroligt effektivt sätt att inhämta information väldigt fort. Faktiskt. Man får ju liksom återkoppling på en gång. Så det är liksom ingen fördröjning. Och sen så kan man redovisa det väldigt snabbt ju. Tycker du att det ska vara också obligatoriskt i Sverige som i London att genomföra dialog i början av projekt? Jag tycker att det är... Ja, men jag tycker att det är riktigt bra faktiskt. Jag tycker en sak som är viktig, det är att man förstår de valen som görs och att de motiveras. Okay. Och det gör man ju på ett sätt, om den informationen är synlig, då är det ju mycket lättare att förklara varför man har gjort något, tänker jag. Och då är det också lättare som medborgare att acceptera det, tänker jag. Och kunna leva med det, för att man kanske har varit med en del av den processen. Så i min erfarenhet så är det win-win i alla led faktiskt. Jag har inte varit med om motsatsen. Och vad ska vi sluta göra när vi genomför dialog? Ja, vad ska vi sluta göra? Jag tror att vi ska i alla fall, jag vet inte om det är sluta eller börja, men vi ska i alla fall börja.
Ja, jag vill sluta först. Du vill sluta först. Ja. Vad ska vi sluta göra? Jag tror att vi ska sluta att ställa både för öppna frågor beroende på var det är i processen. Ja, ja. Eller sådana här frågor som vad önskar du dig? Eller vad skulle du vilja ha? Det, tror jag inte, det tror jag inte är bra. Okay. Men återigen så är det ju svårt att säga att det alltid ska vara så. Men generellt kanske. Ja, generellt, ja. Vad ska vi mer sluta med? När det gäller dialoger, jag tänker det är nog också börja. Okej, tell me. Okej, vad ska vi börja? Vad ska vi börja med? Yeah. Jag tycker att vi ska börja med att se till att till exempel så har jag råkat ut för några gånger att man har sagt att ja, men det bor ju inga människor här så det finns ju inga som kan representera så. Mm. Då tänker jag att då måste vi börja med att hitta andra representanter som kan representera de grupperna helt enkelt. Mm. Det tror jag är jätteviktigt att det är ju för stadsplanerare och alla möjliga att det är verkligen viktigt att vi gör det så att man får alla representerade. Så det tänker jag att det ska vi börja göra. Så att man får en bredd på det också. Och jag kom på en sak till vi ska sluta göra. Ja, yes. Ja. Kommer i blandad ordning här men och det är att vi ska sluta jag vet inte om det är dialog eller inte, men vi ska i alla fall sluta med att ha ensidiga liksom, samhällen, eller vad man ska säga. Alltså det vill säga att man inte har en spridning av bostäder och kontorslokaler, arbetsplatser och så vidare. Att man får liksom ett mycket mer blandat samhälle. Mm, och det tror jag så här, jag har ett ganska bra exempel på det. När jag flyttade från London så bodde vi tillfälligt för att hyra en lägenhet i norra Stockholm. Mm. Och det var ett helt nytt bostadsområde, hundratals lägenheter, jättestort område. Låg väldigt fint. Mm. Men som då för detta Londonbo, där man har liksom allting runt hörnet och sådär. Exakt. Där allting, allting verkligen finns runt hörnet. Så var det här bostadsområdet verkligen bara bostäder. Det fanns typ tre frisörer och en jättedyr restaurang. Och i det här området då så bodde det jättemycket barnfamiljer som vi. Och det bodde även ganska mycket pensionärer. Och inte kanske jättemycket parkeringsplatser och så vidare. Mm. Och då tänker jag, det är ju inte liksom det är inte sociala hållbara samhällen som byggs upp på det sättet. Så jag har inte kanske riktigt med brukardialog att göra. Men på sätt och vis, för jag tänker att hade man pratat med brukare så hade det nog kommit upp eller andra saker. Eller studerat vilka är det som bor ja, där. Men faktiskt. Inte bara vad vill vi. Nej, men lite så. Ja. Och vi vet ju såklart att det har ju att göra med ekonomi också. Mm. Vem som ska tjäna på saker och ting och vad man får ut av mark och så vidare. Yeah, yeah. Men i England så har man ju, jag vet inte om det är så fortfarande, men där subventionerar ju man i liksom utvecklingsområden till exempel. Om man kommer överens om att det ska finnas någon form av närlivs eller att det ska finnas någon form av annan gemensamma lokaler, vad det nu kan tänkas vara. Då ser man till att man finansierar det och hjälper de som bedriver den verksamheten då för att det är så viktigt att det finns. Yeah, liksom. Yeah. Och jag tänker just sådana här saker som närhet till förskola och alla de här sakerna, det är ju viktigt. Det vet vi ju varje gång vi frågar om sådana saker så vet vi att det är viktigt. Ja, exakt. Innan vi går till nästa del av samtalet så kommer det handla mer om dig. Vad är det absolut viktigaste som vi ska ta med oss när vi genomför en dialog eller planerar till att genomföra en dialog? Ja, men jag tror nog ändå att återkoppling är det är nästan det absolut viktigaste. Mm. Att man fortsätter hålla de som man tar ju faktiskt människors tid, tycker jag, för att inhämta information. Och jag tycker att det är jätteviktigt att visa respekt såklart, men att också fortsätta, för jag menar en brukardialog eller en medborgardialog, den tar ju inte slut efter första mötet. Och om man vill fortsätta hämta information så måste man ju bygga upp en relation. Yeah. Och den bygger ju på att man faktiskt också då talar om att hörni, så här tyckte ni eller sådär. Så här blev det och motivera och då återigen liksom förklara varför det blev på ett visst sätt. Att jag vet att ni alla önskar det här men vi kunde inte göra det på grund av, kan ju vara lagar eller andra saker som ligger i pipen som gör. Eller vad det nu kan tänkas vara som gör att man faktiskt inte kan genomföra någonting även om det egentligen skulle varit en jättebra idé. Så kan det ju verkligen vara. Så att jag skulle nog säga återkoppling och förankring är absolut det viktigaste. När det är bäst att återkoppla? Ska man vänta några månader eller direkt när man levererar till?
Nej, men jag tänker man måste ju ha någon form av vettig sammanställning liksom så, och det beror ju återigen på hur, hur många man har, alltså volymen tänker jag, liksom hur människor man har frågat, men så fort man har möjlighet ska jag vilja säga, och sen så att man har kanske någon form av informationsmöten tänker jag också, så jag återkopplar och säger så här, det här har hänt, det här är projektet nu, så det är ju också en form av återkoppling, men att informera liksom att ja, nu har vi kommit hit och alla era åsikter, det betyder det här. Vi har mynnat ut i det här och så vidare. Det vill man ju veta, tänker jag. Men kanske medborgare kommer med en till feedback som man kan inte riktigt bearbeta. Mm. Vad kan man svara då? Alltså som arkitekt och står och presenterar sen. Det kommer ännu fler frågor eller kommentarer på själva gestaltningen eller på planer, program och så. Mm. Men då skapar det ännu någon typ av friktion eller otrevlig stämning. Varför har ni gjort det här? Men kunde inte ni göra detta? Så. Ja, oftast så har man ju motiveringar till det, tänker jag. Jag tänker att man ändå, jag har inte riktigt varit med om det ännu. Det kanske händer, jag vet inte. Men hittills har jag inte varit med om det. Yeah. Inte på det sättet. Absolut, så kan man ju få kommentarer. Det där var ju inte så snyggt eller sådär. Men jag tänker man är fortfarande, var och en får ju ha sin egen personliga smak, absolut. Mm. Och det är klart att man inte alltid kommer kanske älska någon gestaltning eller vad det nu är. Men jag tror ändå att det, i det stora hela så tror jag att man, så länge man kan motivera och förklara liksom, de grundläggande principerna och varför det ser ut som det gör eller så, då tror jag ändå. Sen om man gillar tegel eller puts eller trä, ja, det, i dessa tider så får man kanske se vad man får tag på, höll jag på att säga, vad man har råd med. Kanske snarare handlar om det. Det är mycket dyrt nu, va? Det är alltså väldigt dyrt, ja, väldigt dyrt. Och framförallt tror jag att det pendlar väldigt också. Ah. Så att det är svårt för inköpare, tänker jag, att veta vad det är som... Men vad är det för det? Är det på grund av kriget och så? Inflation eller? Ja, det är allt möjligt. Ja, allt möjligt tror jag. Okay. Efterfrågan och tillgänglighet av material och transporter och materialkostnader. Allting har ju skjutit i höjden. Och tillgänglighet såklart också i form av vad som finns att få tag på. Liksom. Men det påverkar mycket er när ni sitter och projekterar. Eller hur, rita? Ja, det kan du ju absolut göra. Eller? För det kan ju bli vändningar såklart i projekten där man har projekterat för någonting och sen kan det helt plötsligt bli något annat. Så att man ändrar, att man inte får tag på det längre. Och jag menar, vi vet ju alla att byggprojekt är ju långa, så någonting som man gjorde för ett år sedan kanske helt plötsligt ska vara nu. Sådär. Så att det är klart att det är en föränderlig marknad. Yeah. Liksom. Mm. Jag pratade med en kompis som jobbar med vägprojektering och han sa att asfalt kostar 30% mer nu. Mm. Så det går också, jag kan tänka andra material också går upp och ner och det blir lite svårt för arkitekterna att så här har jag tänkt att byggnaden ska se ut, kanske det blir extra dyrt. Mm. Jag tänker ofta så sker ju materialval som inte sker ju ofta i samråd med både beställare såklart, men även med beroende på när entreprenörer och sånt kommer in i projekten, men det är klart att man gör ju en sån analys, tänker jag lite grann på. Ja, lite om marknadspriser. Ja, men absolut, att man liksom måste säga, men det här har vi råd med, eller vi kan faktiskt inte bygga med tegel just nu, eller vad det är för någonting, för att det går inte. Eller efterfrågan på trä var ju helt tokig här ett tag, nu vet jag inte hur det ser ut just nu, men jag vet för eget, vi skulle göra någonting med vårt hus, bygga någonting för ett par år sedan var för någonting, och då var vi väl på någon sån här trävaruhus, eller vad man ska kalla det. Yeah. Och då var det helt, vi gick inte få tag på någonting. Vi köpte någon så här 4 meters längd och kapa själv som var liksom lite halvvinglig, vilket visserligen funkar för oss just då, vad vi nu skulle ha det till. Men just det där, så att det, så det slår ju väldigt olika. Liksom. Så igen, det här dialog mellan arkitekten, beställare, arkitekten och medborgare är otroligt viktigt. Mm. Ja, men det är absolut. Mm. Mm. Bra, är du redo att vi går till nästa? Jag är redo. Ja. Så nästa del handlar mer om dig. Mm. Och det kommer bli frågor om Linda och vad Linda tänker och vill vara och bli. Så om du får välja vara en annan objekt eller varelse än att vara en människa. Mm. Vad vill du vara eller bli? Ja, det är ju... Jag gick en ledarskapsutbildning för ett par år sedan. Mm. Och då hade vi någon sån liknande fråga, inte vad jag ville bli eller vad man själv ville bli eller vara eller hur man skulle identifiera sig, men man hade ett batteri med frågor och sen så skulle man, jag tror de kallar det för 360 intervju eller något sånt där. Okay. Och då skulle man intervjua en, om man hade en chef skulle man intervjua den, man skulle ha en
kollega som var ungefär på samma nivå. Ja, det har du säkert gjort också. Och sen skulle man intervjua någon som man kanske var, inte chef över, men någon slags ledare eller man ska säga då. Så. Mm. Och då, det var jätteroligt faktiskt. Och så fick man själv först svara på de här frågorna. Mm. Och sen så, och då var just den som frågade om du skulle, man skulle beskriva sig själv då, vad skulle det vara? Det kunde vara djur eller objekt eller allt vad det nu var för någonting. Och då fick jag lite olika blandade saker där. Men en sak som verkligen stack ut som jag tycker var jätterolig, som en av mina kollegor sa, det var att hon skulle beskriva mig som en buss. Och det var lite osäker på först om det var men var förolämpning eller vad det nu var för någonting. Och tänker så här, hur tänker du, kör jag över alla? Jag vet inte. Nej, men hennes motivering då, som jag tyckte var ändå ganska fin, det var att nej, men en buss, som hon tänkte då, det var liksom att alla, jag vill att alla ska med. Liksom alla ska med på bussen, alla får plats, det finns plats för alla. Fint. Och så, och det är väl, jag tyckte det var ändå ganska fint. Efter första skrattet så blev det liksom ändå, ja, men det var positivt. Jag tänker, ja, men det kanske ändå definierar mig på ett hyfsat bra sätt. Jag gillar liksom att alla ska med på bussen eller tåget eller vad man nu vill säga. Ja, liksom. Jag gillar det. Ja. Och vad, nu är du vd. Mm. Och berätta gärna om verksamheten, vad har ni i ert kontor, antal personer och så. Mm. Så bara för att få en bild av. Bild av, precis. Ja, men Visby Ark heter då kontoret. Mm. Och vi är väl nu, jag tror vi är strax över 20, något sånt där, runt 20 personer. Och vi har kontor då Visby, som man kan höra på namnet, i Visby, och ett i Stockholm. Yeah. Och Visby-kontoret grundades då 1980, tror jag, något sånt där. Yeah. Och en av grundarna, Anna-Lena, hon är faktiskt fortfarande aktiv. Och inte jätteaktiv, men fortfarande med lite här och var i projekt och på lite möten och sådär. Fantastiskt roligt. Mm. Och sen så har vi då, sen jag tror det är mitten på 90-talet ungefär, så hade vi öppnat man kontor då i Stockholm. Okay. Men det har ändå hetat liksom Visby Ark. Alltså moderskeppet är väl egentligen ändå från Visby. Yeah. Så. Och vi håller på med lite allt möjligt. Vi har lite olika marknader såklart att förhålla oss till. Yeah. Alltså i Visby och på Gotland då så blir det ju mer som det är liksom kanske en mindre stad, eller man ska säga då, där man gör alla möjliga typer av projekt i alla möjliga olika storlekar. Mm. Och där vi har egentligen, att vi har alltid sett liksom oss som ett arkitektkontor som kan leverera allt, så vi har ju allt ifrån arkitekter såklart, där vi jobbar i jättetidiga skeden, men vi har även väldigt rutinerade, duktiga byggnadsingenjörer, och vi har då även byggledning och KA och alla sådana saker också, så vi kan liksom se projekten hela vägen igenom. Och sen i Stockholm så är vi Då är man ju på en annan marknad så att säga. Så där är vi ju majoriteten arkitekter. Arkitekter. Och det har ju med att göra med liksom, helt enkelt vad hur våra marknader ser ut och vad det är som krävs för de olika typer av projekt. Och så. Mm. Men så då är det perfekt till Almedalen? Att, helt perfekt. Right? Precis. Vad kommer ni göra? Vi har två stycken seminarier och vi har teamat ihop oss tillsammans med OVL. Yeah. Så vi håller i varsitt seminarium kan man väl kanske säga då. Det är en om skola och den har lite grann om hållbart stadsbyggande. Mm. Så den första seminariet som vi håller är 1000 skolor, halvlek 1000 skolor på 10 år. Jag vet inte om du har hört talas om det begreppet. Den har jag. Som ju går tillbaka några år i tiden. Ja. Yeah. Och lite grann, och nu har vi liksom gått halvvägs, och vad har hänt nu? Just det. Så, och sen så ska vi ha de här två då, blir på torsdag eftermiddag så har vi de här två seminarierna, och sen blir det lite mingel och lite kunder och sådär. Men också kontoret är fint. Kontoret är fint. Ja, berätta. Ja, precis. Nej, men kontoret ligger ju väldigt väl placerat för den här typen av event. Ja. Yeah. Och Louise på OVL och jag gjorde lite testkörare förra året redan. Okay. Vi teamade ihop oss. Yeah. Och då körde vi ett event och insåg att men det här är ju faktiskt riktigt bra lokaler för den här typen av evenemang. Så vi har liksom, det är två rum kan man väl säga. Var det första liksom, som man kommer in i fikarummet mer eller mindre. Men där finns det en stor frukostbar och ett stort luftigt rum. Och sen i nästa, liksom själva det som vi kallar för ritsalen då, är ju en gammal danslokal. Så det
högt och luftigt och härligt och lite så undanplockat och så man får plats med scen och sittplatser och lite sådär. Perfekt. Och sen har vi en jättefin trädgård utanför som vi också tänkte när vi grillar lite och bjuder på lite mat och lite efter mingel så att säga. Mm. Kommer bli jättebra. Ja, jag hoppas det. Ja. Och du som ledare, vad har du för ledarskapsstil? Ja, vad har jag för ledarskapsstil? Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det, men jag får fråga mina kollegor kanske. Nej, men jag tänker, jag är nog ganska kommunikativ. Jag gillar liksom, apropå alla ska med, så tycker jag att det är viktigt att vi har en gemensam bild om både vad bolaget står och är, var vi befinner oss och förhoppningsvis vart vi ska, vad vi behöver göra, vad vi får ha för liksom, förväntningar på oss och varandra. Och på företaget såklart. Så jag skulle nog vilja säga att det är en ganska väldigt transparent ledarstil. Nog väldigt ochefig. Jag gillar inte ens nu frågar du inte ens det, men jag gillar verkligen inte ordet chef, utan mer ledare eller coach. Lite mer coach kanske, att man sådär. Jag har ju fantastiska kollegor såklart, så de är väldigt självcoachande, så gör ju mitt jobb väldigt lätt på det sättet, kan vi ju säga. Ja. Men det är också ibland man behöver ta de här tuffa samtal när marknaden går ner, när det blir inflation och så. Mm. Du har varit med i sådana, eller hur? Absolut. Nej, men så var det i höstas, så behövde vi göra ett litet omtag på grund av arbetsbrist, tyvärr. Yeah. Det är klart att det är ju aldrig roligt, men också nödvändigt. Mm. Man måste göra det. Jag tänker en vd:s uppdrag är ju trots allt att se till att bolaget till exempel inte går omkull, eller att vi gör det bästa möjliga vi kan för att möta marknad, både i form av antal personer vi är såklart, men också kompetens, att vi har rätt kompetens för de uppdragen som vi liksom kan tänkas ha rätt erfarenheter för att kunna söka då, så att säga, om man tittar på offentliga uppdrag och så vidare. Precis. Så det för det är också så att ibland man har en snäll chef och trevlig och ledarskap och coach, men samtidigt att man behöver ta ett beslut när det inte går bra eller när det går bra också, eller hur? Ja, men verkligen. Jag tänker det viktigaste är att man att man har respekt för det. Och jag tänker när man har jobbat ett tag, både i den här branschen och andra branscher, så har man varit med om några upp och ner. Och jag har ju också varit i den situationen där någon chef eller någon har fått tala om för mig att jag inte fick vara kvar och så vidare. Så att jag menar, det är inte så att man är helt okänslig för situationen på något sätt, även om den är kanske ny i rollen som vd. Så. Men som sagt, jag har varit på andra sidan också. Jag tänker liksom någon form av ömsesidig respekt förhoppningsvis och så. Men det är ju naturligt såklart att man blir upprörd och så. Det är jobbigt såklart, och särskilt i en lågkonjunktur att liksom förlora jobbet. Men ibland, det är som du säger, man måste ju göra vad man måste göra för att minska. Liksom. Yeah. Har man inte tillräckligt med jobb så har man inte. Det är den krassa sanningen. Yeah. Och vad är det som är absolut viktigast att för en arkitekt att göra när arkitekten har en ledande position? Tänker du i projekt då? Eller? Nej, jag tänker mer alltså organisationsmässigt. Om studiechef och så. Eller vd. Ja, nej, men jag tänker att men som vd, om man tänker om det nu som i mitt fall där arkitekten också råkar vara vd, eller vd:n snarare råkar vara arkitekt, så tänker jag att det handlar ju mycket om att förstå marknaden. Jag tycker att det är väldigt viktigt att fundera på hur man sätter ihop sina team i form av liksom teamsammansättning, och då menar jag inte bara personkemi såklart, det är också viktigt, men jag tänker också i form av att man liksom strategiskt planerar, tycker jag är väldigt viktigt, liksom att man får fortsätta utvecklas, att man får rätt erfarenhet och så vidare. Det är kemi och kompetens typ. Ja, kemi tänker jag att förhoppningsvis så är inte det ens en fråga, utan att man förhoppningsvis har möjlighet att jobba med alla sina kollegor. Men däremot så är det ju viktigt att också tänka liksom hur man kan utvecklas i form av vad finns det för andra affärsmodeller, eller vad finns det för andra sätt att liksom sälja våra tjänster. Mm. Det är ju inte den mest liksom fantastiska businessen vi har, så sättet som vi säljer liksom per timme. Så
Och i lågkonjunkturerna så går ju timpriserna ner. Så det är ju en väldigt dålig affär för oss arkitekter tyvärr. Det är de flesta som jag pratar med säger om det här att det är inte bra med det här systemet att få betalt per timme. Hur kan vi göra eller vad kan vi göra? Ja, man skulle ju vilja att vi alla gjorde ungefär samma. Vad ska säga, alltså det vill säga att man på något sätt så vill man ju verkligen frångå det. Och det som jag tänker att man vill komma åt ju, det är att man vill sälja kanske åtminstone vissa delar eller vissa faser att paketera det till ett fast pris till exempel. Okay. För att vi bidrar ju också med mervärden. Jag menar, vi kommer ju ofta med förslag till som kunder eller våra beställare liksom inte har tänkt på. Som kan ju generera i sin tur liksom ökat fastighetsvärde och så vidare. Yeah. Och vi säljer ändå, fast det kanske ibland är våra idéer eller gemensamma idéer, så får vi ingenting för det, utan vi får fortfarande bara den timpengen som vi har sagt att vi ska ha. För det jobbet som vi faktiskt gör. Och det tänker jag är lite tokigt. För att jag menar, vi har ju trots allt mycket erfarenhet som det bygger på. Att vi kan utveckla de sakerna. Men vi tar inte betalt för det helt enkelt. Så det skulle man ju önska att man kunde komma åt. Hur var det i London? Fick man också fast pris till att genomföra? Ja, vi gjorde ganska mycket fast pris faktiskt. Okay. Lite blandat, lite som här. Men absolut också per timme. Men mycket tänker i tidiga skeden och sånt där, när man kan liksom paketera saker och ting, och ju mer liksom effektiv man blir på det, då tar det ju såklart, det går ju snabbare. Och då, det är ju så man kan liksom få upp att man kan tjäna lite bättre pengar liksom, sådär. Sen är det ju inga, det är ju liksom inga rasande volymer vi pratar om om liksom så pengar. Men det är ett bra sätt att tänka på det, tycker jag, att man också säljer någonting som är ett annat mervärde liksom, som är för kunden liksom. Och Linda, om du fick välja jobba med något annat än arkitektur, stadsutveckling, alltså en annan profession, vad skulle du välja? Ja, jag har ju haft ett annat yrke där, som jag mumlade lite om här i början, att jag har jobbat inom restaurangvärlden. Jag vet inte, jag ska inte säga att jag skulle vilja kanske gå tillbaka till det på det sättet, men det var ju, jag stannade ju ändå trots allt 10 år. Så jag jobbade ändå 10 år innan jag sadlade liksom om. Och jag tror att jag tycker att det är väldigt roligt att jobba med människor. Det är jätteviktigt för mig. Jag är väldigt social. Jag gillar det. Och jag tänker en sak som jag nu är inte riktigt svar på frågan, men jag vill ändå säga det som är rätt intressant, och det är att när man jobbar på restaurang. Och då jobbar ju liksom front of house då, eller man ska säga, och så allt ifrån servis till restaurangchef och hovmästare och allt möjligt däremellan. Och då det som jag har haft otroligt mycket nytta av från det är ju att man blir ju väldigt snabb på att få fatt i kundens behov. Att man liksom, man är ganska duktig på att läsa av sin gäst eller sina gäster på det sättet, att man liksom försöker fånga det, för man har ju väldigt kort tid på sig. Man måste ju vara ganska rapp liksom. Och det tycker jag har varit, det är bra saker som man liksom får med sig från det. Sen är ju själva jobbet i sig, jag tänker när man jobbar, det är fantastiskt roligt tycker jag när man var ung. Och man inte kanske har barn eller familj på det sättet, då är det ju ett väldigt roligt socialt, och man träffar jättemycket människor och så. Så tycker jag att det är roligt. Och någonstans kanske jag fortfarande har en liten sådär, inte längre nu kommer det inte vara så hemlig, men tills nu ändå kanske att man skulle ha någon typ så här, någon del i eller något sånt där längre fram, och jobba med vin och allt möjligt där. Det skulle jag tycka var kanske roligt. Vilken bransch är det som är mer stressfull? Är det var eller restaurang och service? Ja, men de är ju stressiga på olika sätt skulle jag vilja säga. Restaurang är ju stressigt på det sättet att det är liksom här och nu. Att man liksom, allting är på, det är ju liksom at the moment, det är liksom bara, nu är gästerna här, hjälp, det är jättemycket människor på min station, hur ska jag hinna med att ta alla beställningar och hämta mat i luckan och så vidare. Så den är ju stökig. Men i vårt fall kan det ju vara stressigt på det sättet, eller liksom i arkitekt- och fastighetsbranschen så är det väl stressigt på ett annat sätt, tänker jag, som är mycket mer långsiktig stress. På det sättet att man ju har liksom deadlines och man har leveranser som man hela tiden liksom så måste göra. Och det är liksom en annan slags mental stress. Medan den andra är nästan fysisk, om du förstår vad jag menar. Och när man går hem för dagen, när man har jobbat på restaurang, då är man ju liksom, då kan man inte göra något mer. Det är slut. Nu är den servicen klar. Liksom. Det gick bra, det gick dåligt. Någonstans mitt emellan. Men jag kan i alla fall inte göra någonting åt den.
Man kan alltid gräma sig såklart, men det brukar vara kortsiktigt ändå. Ja, men vad häftigt att du jobbade på två olika branscher. Ja, det är, ja, det är, men det är som sagt, det är, de på något märkligt sätt ändå lite jackar i varandra faktiskt. Ja. Vad har du för hobbies? Ja, nu har jag knappt några egna. Nu när man har barn så blir barnens hobbies ens egna hobbies på något sätt, lite så. Men jag har som ung, både barn och som ungdom, eller man ska säga, så höll jag på väldigt mycket med hästar och hästhoppning. Så det gjorde jag och trodde väl kanske någonstans att det skulle bli mitt liv. Men så blev det inte. Och sen på senare år så för egen del så höll jag på mycket med kampsport. Eller thaiboxning höll jag på med i många år. Wow. Och nu hänger jag mest med min son i skidbacken. Okej, fint. I alpint, så det är kul. Ja. Mm. Och lite fotboll däremellan. Mm. Och så får man gymma lite när man håller sig själv liksom i någon slags schack. Under resten av året. Yeah. Ja. Men har du hittat work-life balance? Eller inte riktigt, att saker går in i varandra. Ja. Grejen också, det beror på hur du vill ha ditt liv. Och vissa säger, nej, jag behöver inte work-life balance. Jag gillar att jobba också när jag är hemma. Så. Ja. Hur är det i ditt... Nej, men jag skulle nog säga att jag har blivit mycket bättre på att hitta det. Okay. Och sen är ju, nu är min roll lite annorlunda givetvis. Mm. Jobbar man i projekt som jag har gjort fram tills hyfsat nyligen ändå. Yeah. Då är det ju en annan slags press på det sättet. Nu är man mer att man kanske måste vara tillgänglig när man egentligen inte, när man egentligen liksom kanske är ledig och så vidare. Så liksom det är lite olika så. Mm. Men jag skulle vilja säga att jag har blivit mycket bättre på att prioritera. Mm. Och faktiskt ibland säga nej också. Okay, okay. Att man faktiskt får göra det så. Nej till vad? Ja, men nej till om det är någonting på jobbet så att man faktiskt, nej, det kan faktiskt vänta till imorgon. Just det, eller liksom så att man får skjuta på det eller ibland förflytta någon form av deadline eller man ska säga att man liksom vi klarar inte det här liksom utan vi måste ha lite mer tid eller så. Det är inte hela världen. Nej, det är inte hela världen så det är, men som sagt det beror lite grann på, men jag skulle nog generellt, och sen tror jag en annan sak, det är att jag har blivit mycket bättre på att stänga av. Okay. Att jag faktiskt kan koppla bort det. För att jag inser att jag kan ändå inte göra något. Det kunde jag inte förut. Och då låg det liksom där bak och skavde mer, tror jag. Nu har jag blivit bättre på liksom att... Nej, that's it. Mm. Nu är jag liksom... Jag är mer i nuet liksom. Ja, det är fint. Det är skönt. Ja, ja, jätteskönt. Det är nog kommit med åldern. Tror jag. Vis av erfarenhet kanske. Jag vet inte. Ja, eller hur. Så nu är vi i sista delen av samtalet. Och det handlar om att du ger ett... Ger dig medskick. Mm. Så först är att du ger medskick till studenter som lyssnar på dig. Mm. Jag tänker att jag är ju faktiskt ett ganska dåligt exempel på en student, kom jag på. Därför att jag jobbade så otroligt hårt i skolan. Och jag tror att det har att göra med att jag pluggade då ganska sent. Mm. Och att jag tyckte det var vansinnigt roligt, så jag kastade mig liksom in i plugget okay. Liksom då på arkitektskolan, så jag skulle nog säga att det jag insett med det efteråt, det är att ett medskick skulle vara att försöka bli bra på att prioritera vad är viktigast och lägga fokus på det och sen försöka hitta en rimlig lägsta nivå, alltså vad som är good enough nivå eller man ska säga, att det här, det duger för nu, jag kommer satsa på det här för det är liksom någonstans så som verkligheten ser ut sen, inser man faktiskt när man börjar jobba, för att man kan inte leverera 100% på varenda grej, det går ingen kan det så det önskar jag nog att jag hade blivit liksom, att jag hade varit bättre på, så det, jag vet att det finns jättemånga studenter som är precis som jag. Ja, jag var som dig också. Ja. Jag ångrar mig faktiskt mycket nu. Mm, för det är väldigt, väldigt hårt jobb. Exakt. Och man känner sig alltid otillräcklig. Och det är, liksom. Det är inte riktigt värt att man lägger 24 timmar för att göra en plan super, super fin. Nej. Alltså egentligen, vi gör inte så i verkligheten. Nej. Så det är också någon typ av det håller jag med om. Kultur som vi har lärt oss i skolan. Mm. Så när vi börjar jobba, vi anser okej, men här har vi bara 20 timmar. Mm. Och man ska leverera något bra kvalitet också. Mm. Men när vi var studenter, jag förstår att det är ett universitet, man har mycket mer möjligheter. Men ändå att vi behövde träna upp oss att
Jag ska inte jobba 24 timmar och inte sova. Mm. Det var någon typ av tävling att okej, okay, bäst är den studenten som, inte, som nattar på skolan. Mm. Som sitter på AutoCAD och ritar och SketchUp och så. Det är så ohälsosamt. Mm. Så typ nu när jag tittar tillbaka, jag ångrar mig så mycket att jag inte typ reste runt. Ja, visst. Eller gick till olika event. Mm. Eller så att jag var typ på skolan 24/7. Mm. Mm. Ja, jag var lite samma och jag håller med dig. Det är liksom, det är inte hälsosamt. Mm. Och det är heller inte en, det är liksom inte en verklig, en verklighet som man kan förhålla sig till. Man kan liksom inte hålla på så hela livet ut. No. Och det märker man ju så fort man till exempel får barn, så helt plötsligt omkullkastas ju det. Exactly. Och då, det är också lite obehagligt då, för har man liksom vant sig vid att jobba på det sättet, man kan liksom alltid hoppa in och jobba när man, så då är man inte heller alltid så bra på att planera sin tid. Precis. Faktiskt. Och lite precis det du är inne på, liksom, att så här, nu kan det ju vara så att man får en uppgift och säga, nu har vi 20 timmar som vi ska lösa det här på, vi ska leverera på de här 20 timmarna, för vi har inga mer, beställaren kommer inte betala något mer, det är vårt jobb liksom. Så det tror jag är jätteviktigt, och ju fortare man kan komma till rätta med det där, desto hälsosammare tror jag både ens liv och inställning till det jobbet blir. Men det är också att när man får också inspiration. Mm. Alltså låt oss säga att om jag inte pluggar 24, 7, låt oss säga, jag vet inte, 16, 10 timmar och gör något annat. Mm. Jag hämtar in inspiration till mina idéer som jag älskar på skolan. Så. Verkligen. Det är också att man utvecklar sin passion genom att titta och göra något annat än det man älskar att göra. Ja, men verkligen. Jag tänker, du frågade förut om jag hade några hobbies, och det som sagt har jag ju såklart, men en annan som jag inte vet om man kan kalla det hobby, men kanske ändå, det är just det, lite där du är inne på. Jag tänker att stadsvandra till exempel, både i sin egen stad, eller om man är ute och reser, eller vad kan tänkas vara, det är ju nog så, det är otroligt inspirerande, tänker jag, att åka till en del av en stad som man kanske bor i, där man inte har varit förut, eller sådana saker. Det är ju sånt som man också verkligen, liksom, som är liksom på något sätt, man typ pluggar, höll jag på att säga, eller så, man gör, men ändå inte, för det är ju liksom ett väldigt avslappnat sätt att göra det på. Men samtidigt stimulera hjärnan och också kunna slappna av lite samtidigt. Liksom. Yeah. Mm. Ja, fint. Det var bra. Mycket bra sagt. Mm. Jättebra. Och tre medskick till alla som lyssnar på dig. Det kan vara en summering av dagens samtal eller andra medskick som du tycker att de här är viktiga till våra lyssnare. Ja. Nej, men jag tänker att ett medskick skulle väl vara att, som sagt, vid varje tillfälle man får och möjlighet så skulle jag tycka att det var väldigt härligt om man kunde försöka satsa lite mer på det som vi pratar om till stor del här, alltså medborgare och brukardialog, att man försöker få in det bättre och visualisera det, tydliggöra det liksom. Det skulle jag tycka var väldigt härligt. Så att det, liksom, ju fler vi är som brinner för det, så att säga, och ju fler som jobbar på de fronterna, desto större chans och möjlighet har vi att få in det i våra processer, tänker jag. Och det finns ju på sätt och vis där egentligen, tänker jag, när man är i detaljplaneskeden och alla de här sakerna, så finns det ju mycket sådana liksom, tidigt i projekten, ni ska ut till samråd och allt vad det kan tänkas vara. Så det, vi har ju liksom på sätt och vis det, så egentligen handlar det ju om att jacka i det. Liksom. Det är sant. Så det skulle jag nog säga som en viktig del. Sen tänkte jag på en annan sak som vi inte riktigt har pratat om, men det här med liksom att hitta, som jag har tänkt på mycket själv, liksom att man hittar sitt eget driv på något sätt. Vad är det som gör att liksom, så jag funderar på det många gånger när man så här, vad är det som gör att man blev arkitekt eller vad det nu är, liksom, vad är det som är, liksom, är själva kärnan till liksom, drivet någonstans, så att man, det är så lätt att liksom, man glömmer av det när det är liksom, krav från höger och vänster och sådär, men vad är, liksom, vad är min passion faktiskt inom detta, för det har jag här, lite hjärtat. Så verkligen liksom. Och att man liksom, försöker fundera på det ibland och se liksom, jag tänker så här, jag fick frågan någon gång, liksom, för jag tycker att det är väldigt roligt till exempel att jobba med skolor och stadsutveckling. Och så här, men hur liksom får du de projekten? Hur blev det så där? Och då tänker jag just att det handlade väl nog väldigt mycket om att av liksom, rent ut sagt helt egoistiska skäl. Att jag vill verkligen jobba med de här projekten. Hur gör jag då? Och sen, men det är inte fel. Nej, jag tänker att det är ett bra sätt att göra det på. För de flesta, jag menar, går man igenom arkitektutbildningen, det är ju en tuff utbildning. Yeah. Så.
Så att jag menar, man orkar ju inte med det om man inte tycker att det är roligt. Exakt. Det är lite det någonstans, tänker jag. Och det gäller ju även arbetslivet, för det är ju ett ganska tufft jobb. Liksom så. Det är, precis som vi pratade om, det är ganska hyfsat dåligt betalt med tanke på liksom, matchad med utbildning. Och det är liksom jobbet vi faktiskt gör, den kunskapen vi måste ha. Och jag tänker att man ska försöka hitta tillbaks till det på något sätt. Och verkligen... försöka hitta den typen av projekt eller dras till den typen av människor, teama ihop sig med den typen av människor som gör att man kan få jobba med det man faktiskt brinner för. För vi vet ju att det man brinner för, det blir man ju oftast bra exakt. På. Det är ju liksom som ungarna i skolan eller vad som helst. Det man tycker, det ämnet man tycker är roligt är man ju typ bäst på. Precis. Så enkelt är det. Ja. Och det genomsyrar ju hela livet, tänker jag. Exakt, helt rätt. Stort tack för att du kom hit och inspirerar oss. Önskar dig en trevlig resa till Almedalen. Hoppas att du får in mycket content, inspiration och träffar många intressanta personer. Och we keep in touch. Det gör vi. Tusen tack för att jag fick vara här.